Tjena allesammans! Ni kanske kommer ihåg att vi var i Asien för några veckor sedan. Precis. Och där var ju tanken att vi skulle släppa fyra avsnitt från våran Asien-serie. Men det som hände var att det blev bara tre, och det är på grund av att vi glömde den här rackaren. Alla vi grabbar är ganska klantiga. Ja. Så att vi glömde den här kameran där nere med alla minneskort i, så att vi kunde inte använda något material för fjärde avsnittet som vi tänkte köra. Den har fastnat i tullen 2 gånger, men efter många om och men så har vi fått hem den. Och nu ska ni få se Är du med mig i Asien? Avsnitt 4. All the time that spent together. Just nu sitter jag, Feffe och Kalle på i en tuk-tuk på väg till ett shoppingcenter här i Bangkok. Och vi var i Pippi igår, men vi drog därifrån för det sög och det regnade och det var tråkigt. Så nu är vi i Bangkok igen. Jag har hittat en liten karambit här nästan. Jag ska ha giveaway på den. Just nu står Kalle i ett litet provbås. Är det naken här under? Är det naken här under? Inte helt. Det här är provbåset. Kalle står och snuskar sig. Kan man få ta en pik över? Oj, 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 oj. Då ska vi se här när Kalle kliver ut ur båset. Är de bra? Lite tajta kanske? Nej. Inte? Vadå de andra jag har? Nu ska Kalle gå och klippa sig, och jag tycker det är helt sjukt att göra det i Thailand. Men han vägrar lyssna på mitt råd. I just want it shorter, you know, the same hairstyle but shorter. Jag har börjat flagna i ansiktet, den där och här, och hela min panna har flagnat av. Så jag är väldigt ledsen. Är du nervös, Kalle? Ja, det känns som att det är mycket frisörsalonger för min del, precis. Ja, jävlar, han är fan beroende. Are you good? Are you good at clipping? Hur känns det, Kalle? Ja, det är skönt. Det är någon slags huvudmassage i hårbotten liksom. Ja, det blir jävligt spännande. Ja, jag tror de har använt typ så 4 olika medel liksom. Jag tror att de kanske kan lyckas få ut mina lockar också. Vill du det? Ja, vi får se. Nu har Kalle fått någon slags mössa och vi har sett in i klippportalen. Jag måste bara säga det, han fattar inte någonting vad Kalle säger. Han försöker förklara hur han vill ha det. GGVP. Jag understand like if you take like that. Get mad. But this overall. Sådär någonting då! Det här är jag nu. Det här är Kalle. Det blev faktiskt inte så farligt. Jag trodde att det skulle se ut som en sumobrottare. Men det gör det inte. Då letar vi vidare efter krimskrams. Det är kul om jag ville ha den så här jättelänge. Så nu ska jag inte köpa den. Man kan ju glida som en pitt. Jag har kört den. Du kommer kunna glida runt idag med den här. Ja, det är inte mycket pengar. You watch me nej nej, you watch me noj noj. Jävla lång liten... Det där är sjukt alltså. Kolla, vi måste köpa den här då. Hej brorsan! Tjena bra, how are you doing? Jävlar, skoj. Vad händer då? Vi väntar på den här. Nu är det så här att vi är på sista dagen på våran semester och vi vill dra iväg på varje parkland. Vi måste ta ner det. Hejsan allihopa. Det här är vår sista dag i Asien. Och vad gör man inte då på sin sista dag? Jo, man drar till ett vattenpark. Då kör vi. Go, go, go! Simsalabim, nu är vi på ett vattenpark och tänkte ha kul. Vår sista dag i Asien. Rattle came! Då kör vi. Nu står vi här vid Waterboom Bali, och det är tydligen Asiens största vattenpark, så det kan bli kul. Och just nu ska vi leta efter den här långa jäkla grön gölen. Okej, nu ska vi åka någon slags fritt fall. Det här är jävligt nojigt. Are you ready? All right. Jag vet inte riktigt vad som kommer hända. Ready? Ja. Three, two, one.
Det är så jävla sjukt att åka den där. Oh, det känns som att man ska bajsa på sig när man släpper sådär.